Är det bara ren idioti att betala upp till 250 kronor för 1 liter kallavfettning? Den frågan ska jag svara på idag när vi testar 2 revolutionerande avfettningar med prislappar som får Gör det med RVs dyra premiumavfettning att se ut som ett riktigt budgetkap. Vad är det som gör dessa produkter unika på marknaden? Och kan de verkligen förändra sättet vi tvättar våra bilar? Idag får du svaren och jag berättar varför jag har hittat en ny favoritprodukt. Tjena allihopa och välkomna till en ny video. Jag menar, ni har sett titeln, ni har sett thumbnailen. Det här är en video om 2 faktiskt ganska revolutionerande kallavfettningar. Jag vet att det är många av er som har sett min video där jag testade Gör det med RVs kallavfettning och jämförde den mot Biltemas sjukt mycket billigare kallavfettning. Har ni inte sett den videon så bör ni göra det här uppe. Men idag så ska Gör det med RV ska få vara med på ett hörn, men det är 2 helt andra kallavfettningar som står i fokus. Det är King Carther, Next Gen Degreaser och Arctic Clean Fusion. Om vi börjar prata lite om Fusion från Arctic Clean så är det här marknadens, vad jag vet, första kombinerade kallavfettning och flygrostborttagare som ni ser här på flaskan. Det här är jäkligt spännande för det skulle faktiskt kunna betyda att du behöver en flaska mindre i bilen när du ska tvätta den. Arctic Clean själva menar att kombinationen kallavfettning och flygrostborttagare är unik på marknaden och gör Fusion extra bra för motortvätt och fälgrengöring. Man är öppna med att den inte är lika kraftfull mot specifikt asfalt och oljebaserad smuts som deras vanliga kallavfettning, men det blir också därför extra spännande att idag testa den på en lagom smutsig billack. Men det ska bli spännande att se hur den presterar och om inte annat så kan vi kanske ta en närmare titt på den här när vi har en riktigt jäkla skitig bil. Vi hoppar vidare till King Carther. Det här är en produkt jag är jäkligt spänd på. Det här är alltså en helt biologiskt nedbrytbar kallavfettning. Next Gen Degreaser baseras nämligen inte på petroleum, den ingrediens som ofta ger kallavfettning en kraftig och ganska obehaglig doft. Här använder man sig istället av vegetabilisk etylacetatolja som gör medlet både snällt mot användaren och naturen. Det gör alltså att den här doftar inte skit. Alltså ni vet i den här videon om Gör det med RV och Biltemas kallavfettning. Jag sa att du kan försöka dölja doften av petroleum på olika sätt. Blåbärsdoft. Men helt ärligt, det doftar för jäkligt ofta. Jag har bokstavligen fått slänga ut kallavfettningsflaskor utanför kontorsfönstret för att det luktar för mycket. Och Gud förbjude om du glömmer att stänga korken och det börjar sippra ut lite i bilen. Det är kaos. Är det någonting jag hatar så är det att ha kallavfettningsflaskor i bilen för de osar så in i helsike. Vi börjar väl och slänga på lite medel. Jag har tejpat upp här som ni ser och vi börjar med att köra Arctic Clean Fusion på första delen här. Så vi tar och sprayar på. Triggern på Fusionflaskan var inte rakt av dålig, men det kändes direkt när man började spraya att man fick jobba lite extra för att få ut ordentligt med medel på panelen. Vi tar King Carther. Okej, Next Gen Degreaser. Den doftar körsbär och inte starkt alls. Vi kör. Triggern på Next Gen Degreaser kändes faktiskt lite mer som Gör det med RVs till känslan, vilket ändå är ett positivt betyg. Sen tar vi då sist men inte minst kör vi Gör det med RVs som vi vet är riktigt potent och fin. Okej, den här triggern är... jag skulle nog säga att Gör det med RVs trigger är bäst av de här 3. Men satan vad den doftar. Alltså det är så jäkla starkt. Jag lät de 3 medlen verka i 10 minuter och kunde konstatera att det är jäkligt nice med kallavfettning som inte luktar pecka. Hej Next Gen Degreaser! Samt att det såg ut att vara betydligt mer action på Arctic Cleans sida där den lila färgade flygrostindikatorn gjorde sitt jobb. Efter avspolning så var det dags att kika närmare på resultatet och kort summerat var det faktiskt inga jättestora skillnader.
Det ska ju sägas att min bil inte var överdrivet smutsig, men jag hade trots allt avstått från att tvätta Bettan i flera månader bara för att få rejält ingrodda asfalts- och kärfläckar. Det var väldigt tydligt att medlen hade haft stor verkan då panelen utan någon kallavfettning alls hade en hel del prickar och fläckar kvar. Det här var alltså inget som bara löstes med högtryck. Alla 3 medlen löste upp merparten av smutsen effektivt, men ingen var heller felfri. Jag hittade några mindre asfaltsprickar på alla 3 sidor och även någon mindre flygrostprick. Faktiskt även hos Fusion som ska agera flygrostlösare. Men med det sagt hade Fusion också den klart skitigaste delen av förardörren. Okej, då har vi kört första rundan med Fusion Arctic Clean och Next Gen Degreaser mot RV. Och so far, ganska jämn fight måste jag säga. Ingen är perfekt. Jag tycker vi gör så här. Vi lägger på en sista på andra sidan av bilen och jämför bara nu Next Gen Degreaser och Arctic Clean Fusion. Jag tycker faktiskt att i jämförelse med RV så de är faktiskt snarlika allihopa. Vi tar och börjar med Fusion här igen. Nej, den här triggern är jag inte supernöjd med. Den har för liten avtryckare och det känns inte jättetrevlig att trycka på faktiskt. Kör vi Next Gen Degreaser. Den är lite bättre. Men inte 100 heller. Jag skulle säga att jag föredrar RVs avtryckare. Så, då låter vi det här ligga på 5-10 minuter till och så ser vi. Jag gör så här faktiskt att jag slänger på de här på andra sidan också. Genom att lägga Fusion på de paneler vi tidigare kört med Next Gen Degreaser och RVs kallavfettning får vi ett utmärkt tillfälle att ytterligare testa flygrostborttagaren i Fusion. Samtidigt ser vi ifall Next Gen Degreaser hittar några asfaltsprickar som Fusion missat. Jag passade samtidigt på att förbereda resten av bilen för tvätt och konstaterade att jag valt helt rätt lördagskväll för videoinspelning. Mängder med pitstop-följare var på plats för att tvätta sina bilar inför bilträff i Malmö. Stort tack till er alla som kom fram och hälsade. Hoppas ni hade en fantastisk kväll. Okej, nästan 10 minuter gånget. Arctic Clean Fusion på högersidan, Next Gen Degreaser vänstersidan. Ja, man ser ju mer action på Fusion där vi också ser då den här flygrostborttagarfunktionen som faktiskt syns här. Men den är ännu tydligare på andra sidan. Vi sticker över där. Jag hoppas ni kan se här, för vi hade här innan Next Gen Degreaser och RV. Nu sprutar vi på Fusion och här syns det väldigt tydligt att den plockar flygrost som alltså låg kvar från de här medlen som bara är kallavfettningar. Här på Next Gen Degreaser-sidan, här hade vi Fusion från början. Vi ser inte någon jättestor förändring här. För här nere såg vi någonting som den hade plockat upp. Så att den har gjort sitt jobb, men inte mycket mer än så. King Carther Next Gen Degreaser mot Arctic Clean Fusion. Om vi börjar med Arctic Clean Fusion. Jag tycker det här är en väldigt intressant produkt. Flygrostborttagaren funkar uppenbarligen mycket bra. Det ser vi när jag har testat att köra först Next Gen Degreaser, sen efter avspolning körde vi Fusion. Vi såg väldigt tydligt hur den plockade mer flygrost efter det. Så en väldigt intressant kombination här att ha flygrostborttagare och kallavfettning i ett. Och en produkt jag tror faktiskt många skulle uppskatta. Problemet för mig med den här produkten är triggern. Jag är faktiskt inte alls särskilt förtjust i den här avtryckaren. Det är för liten avtryckare. När man trycker så kommer det inte jättemycket produkt. Så man får sitta och mjölka nästan för att få ut någonting. Men på det stora hela, kudos till Arctic Clean som har gjort en annorlunda kallavfettning som jag definitivt tror kan vara intressant för de som vill ha en flaska färre i trunken där bak på bilen. Men då kommer vi också till det mest fantastiska, Next Gen Degreaser från King Carther. Det här är en flaska jag kan ha i trunken när som helst. Alltså, jag kan stå här, öppna den och den doftar ingen petroleum överhuvudtaget, för det är ingen petroleum. Det är någon form av rapsolja om jag inte minns fel. Och den här flaskan
Det här är verkligen en kallavfettning jag skulle kunna ha i bagaget på min bil året runt utan att vara rädd för att min dotter går in i bilen och säger pappa, det luktar. Fantastiskt faktiskt att ha den här vetskapen. Bara rengöringsmässigt så är de likvärdiga, gör det med RV. Och gör det med RVs kallavfettning, som jag kallade en av Sveriges dyraste kallavfettningar i senaste videon när jag jämförde kallavfettningar. Gör det med RVs är billigast av de här tre. King Arthur kostar 229 kronor ordinarie pris för 1 liter och Fusion kostar 249 för 1 liter. Men är det då ren idioti att köpa de här extremt dyra avfettningarna? Svaret är ja, ifall du vill ha mest tvätteffekt för pengarna. Men samtidigt är svaret nej för dig som kan dra nytta av de här produkternas ganska unika fördelar. Du kan garanterat hitta medel som är något kraftfullare och definitivt billigare. Samtidigt kan Fusion ofta ersätta 2 olika flaskor, vilket sparar tid och drar ner totalkostnaden. NextGen Degreaser i sin tur är samtidigt den enda kallavfettningen jag testat som jag gärna kör runt med i skuffen på bilen, vilket i mitt fall nästan gör den oumbärlig. Det finns också möjlighet att köpa de här produkterna i 5-25 liters volym och då kan du halvera litekostnaden om du är en riktig seriebiltvättare. Ja, den kostar ju en hel del, 229 spänn, men just nu, i alla fall när jag gör den här videon, så vet jag att Autodude har den här faktiskt till rea för 179 kronor. Och det här är utan tvekan en kallavfettning jag skulle kunna rekommendera för dig som tvättar hemma eller gärna vill ha en kallavfettning i bilen och inte vara rädd för att det luktar pecka konstant. Ja, den här vill jag nog faktiskt ha i mitt bagage för en lång tid framöver. Jag hoppas ni gillar det här. Ge jättegärna den här videon en tumme upp, prenumerera på kanalen, för jag lovar, de videos som är på väg vill ni inte missa. Ha det bäst allihopa, så ses vi.